Hey, ska vara till nästa video idag så ska jag köra med Backrooms risk like och det var ganska länge sedan jag körde detta, men jag har avskott ganska långt tag och nu kan jag rebirth ganska mycket här. Jag kan rebirth 34 gånger och då kommer jag alltså ha 160 rebirth, så det är ganska upp här. Vi kan spinna wheelet också. Så får jag flip. Nej, jag fick 5000 wins, är det ganska dåligt. För jag har 1,4 miljoner och det är lite bättre. Jag kan ta och köra den här epic race här. Så nu ska jag spela alla 3, 2 och 1. Nu ska jag vara ganska bra. Ja, när rebirthen är med så får jag lite mer procent på wins, så det är bra. Så nu får jag ganska mycket wins, hoppas jag. Inte ens mycket en AFK mode. Jag tänkte kolla om man kunde köra typ den här red light, green light fast. Och så kör den just nu. Nu är jag här i den här hissen till red light, green light grejen. Och vi ska köra. Kan jag hinna hela på en? Jag tror det. Alltså, jag kan hinna köra glass bridge här. Så ja. Så nu är jag här nu. Ifall jag får rätt nu så måste jag likea. Okej, är det här? Japp, nu måste jag likea. Vänster. Ja. Vänster igen. Japp. Nej, inte vänster. Det är ganska otur. Ja, jag kanske... Har jag grupprör eller grejen? Ja, det hade jag autoklickat på. Men jag såg att det fanns här min monster, så det finns massa kollegor liksom han. Lite en sär. Vad det kan vara för något. Det är pumpan, tycker jag. Så det här är ganska intressant. Det är han som jag är typ, så det är ganska intressant. Och lite personer och sånt. Ja, men detta får nog vara allt för den videon, så glöm inte att like och prenumerera, så hörs i nästa video. Hejdå!